Jag heter Mia Olsson och jag spelar Sofie Elkan och Nelly Tyring. Nelly Tyring är en rivig person som jag känner att hon går mycket på feeling och gör det som hon tror på. Nelly betyder ju jättemycket, dels för att hon var en av de första kvinnorna i Sveriges riksdag, och det har ju gjort mycket för mitt liv som jag har idag, såklart. Och att hon såg till att kvinnor använde sin rösträtt genom att agitera, vilket är jättestort. När jag läste om henne så såg jag att hon var väldigt föreningsaktiv, både politiskt och volontärt, vilket jag också är. Och att hon är vegetarian. Och sen att hon går på magkänsla och lust för det som hon tycker är viktigt. Och ser till att det blir av. Och det känner jag igen mig mycket i.